Hej, jag heter Fatima Khalil. Hej, jag heter Umar Khan och vi båda går i 9:e klass i Kryddgårdsskolan. Och vi är unga havsambassadörer. Jag gick i 8 när jag fick erbjudandet att vara en havsambassadör med 2 andra som gick då i 9:an. Och idén att vara en havsambassadör intresserade mig eftersom det var rätt så coolt att vara med som en ung person och se sina tankar, sina åsikter och ta med också åsikter och tankar från mina klasskamrater också och föra fram dem till personer som kan faktiskt göra en skillnad. Ja, som Fatima sa så började allt detta för 2 år sedan och jag var inte med utan det var min stora syster. Och varje dag när hon kom hem så berättade hon alltid hur det gick, hur roligt det var. Så det var där jag fick intressen för att också bli en havsambassadör. Som havsambassadör har vi diskussioner bland med våra klasskamrater i skolan och kanske går till Marinkunskapscenter och diskuterar dessa frågor, vad vi kan göra för att lösa dessa problem, havsproblemen och miljöproblemen. Och vi har även varit med och försökt ha en bättre relation med havet, för att när man har en bättre relation med havet så bör man typ bry sig mer om det. Till exempel har vi varit på båtturer, vi har havet, vi har gjort flera olika aktiviteter som gör så att vi bryr oss mer om miljön och det hav som vi har runt om oss här. Som sagt, ifall man går ut nu och kollar på havet så kan man se att det finns tusentals plastpartiklar i havet. Detta gör att våra fiskar, alla organismer i havet håller på att dö. För att de tror att det är föda och när de äter det så får de plast i sig som de inte kan bryta ner senare. Och plast har blivit mer och mer inom vår vardag i våra produkter som gör livet lite enklare. Så det är väldigt svårt för människor att ändra sina vanor för att använda plast. Och det är därför det är svårt att få med folk att verkligen ändra sig för det bästa för miljön och för haven. Och det är så lätt med dessa engångsartiklar i plast att man bara kastar dem i haven eftersom man tänker inte på det. Även om det tar flera tusen år för att brytas ner. Och den här eftertanken som vi försöker också som havsambassadörer är att om jag kastar den här plastpåsen, vad kommer hända? Hur kommer det påverka? Kan jag kanske hämta med mig en kylpåse? Så det är som vi försöker se vad vi kan ersätta med dessa plastprodukter som gör så här. Vi säger till vår skola, till våra klasser att verkligen tänka på vad de gör och istället för att reagera, agera. Vi brukar oftast gå runt och snacka i klassrummet och runt om hur vi känner, vad vi håller på att gå och vad vi är just nu. För vi är framtiden och det är också våra barn och så vidare. För att de ska kunna få utföra sina behov och få det de behöver så behöver vi skärpa oss. Eftersom ifall vi inte skärper oss kommer då våra generationer inte kunna klara sig eftersom vi förstör vår jord just nu. Och som havsambassadörer försöker vi också inte bara säga dessa problem men också visa att det finns ett hopp. Och det kan också vara att man för diskussionen mer och mer för att vi tycker att medvetenheten om problemen kommer att göra så att vi får dessa lösningar. Unga som oss i dessa ålder är väldigt kreativa, så om de får problemen så kommer, och tid för att lösa det så kommer de säkert lösa det. Och det är det att vi ökar medvetenheten, detta problemet finns, vad kan vi göra åt det? När vi har snackat med klassen och så vidare så brukar vi ta det vidare till Marinkunskapscenter. Vi brukar ta tag på det och verkligen tänka vad kan vi göra. Vi brukar ofta tänka och sen gå tillbaka till klassrummet och vi är tråden mellan Marinkunskapscenter och vår skola. Vi är alltid det som förmedlar, vi är alltid det som driver. Vi har även haft de yngre barnen som går från 0 till 3 göra lättare till deras ålder. Till exempel göra små fiskar där de fyllde skräpet som de hade samlat i skolgården. Och det är för att visa hur vi kan verkligen öka medvetenheten på kreativa sätt och på sätt som även små unga barn kan faktiskt förstå att det finns problem. Och sen när de växer upp och blir äldre så har de en baktanken att det här problemet finns. Som sagt, det går inte bara att de vuxna tar hand om saken utan också att vi unga var med och bestämma eller var med och påverka de här sakerna. Till exempel så var jag senast i hemlandet förra sommaren och jag har börjat visa lite bilder på när vi var i konferenser och så och vad vi gör. Och de började undra för det är inte så stor fråga i de länder där jag kommer från, till exempel Palestina och Jordanien. Och de var verkligen förde frågan om men jag såg den här plastpåsen där ute. Jag bara, men kanske du borde tagit upp det. Och de var väldigt intresserade att se vidare vad kan de göra i deras land och deras stad och by eller så. Och man såg att de var intresserade, det var inte någon som kom till dem och sa här kom lär er och få lite medvetenhet om det här problemet. Alla är inte lika intresserade
som vissa är. Men då måste man justera och göra det så att det blir intressant. Vi har även sett när vi har haft mycket om hållbarhet i skolan att några kanske när vi har det mer alltså biologiska perspektiven så är det inte så många som är intresserade, men kanske när man kommer till samhällsperspektiven så börjar mer alltså, elever hålla med och faktiskt tycka om det. Och det visar att man måste visa olika perspektiv på problemen och verkligen få med så många som möjligt att tycka om det och bli intresserade och försöka göra något. Alltså det är jättemånga som kommer upp till mig och frågar hur kan vi havsambassadör? Vi kan göra för att vara med och påverka miljön. Och så driver vi de diskussionerna och framför våra åsikter och så vidare och diskuterar. För några månader sedan så var jag i Stockholm i Utrikesdepartementet där det fanns både Sveriges miljöambassadör och andra olika organisationer och där de lyfte upp vad de har gjort de senaste månaderna när det gäller alltså havsfrågan och miljöfrågorna. Och jag fick också ta upp lite vad vi havsambassadörer har gjort då här i Malmö. De ville även att det här skulle sprida sig och det skulle vara i hela Sverige och kanske nu även som att Unesco vill att det ska bli mer alltså, över hela världen och mer barn och ungdomar ska vara aktiva i den här frågan som finns när det gäller miljöfrågor. För det är väldigt viktigt och något väldigt aktuellt i nu, den här tiden. Det viktiga nu är att vi tar tag i vad vi har skapat. Det vi har skapat är en värld där det är mycket plast i haven, det är mycket fel som håller på att ske och det är många fiskar och organismer i havet som dör. Med små steg så kommer vi nå vårt stora mål, vilket är ett hållbar framtid. Så därför behöver vi som personer verkligen ta tag i detta, lyssna på vad vi har att säga och vad havsambassadörerna gör och också bli en havsambassadör för de unga som